Det var en artikel. Den andra artikeln är också varit mycket starka ordalag. Skrota bankernas massförstörelsevapen av Andreas Cervenka. Där han jämför faktiskt den här tradingsverksamheten i bankerna som terrornätverk. Alltså att de här terrorceller. Han skriver: de kunder och aktieägare som lade sina drömmar i händerna på HQ Bank trodde att de hade att göra med en trygg och småputtrig privatbank. I själva verket var det en hedgefond på steroider. Bankernas tradingsavdelningar är potentiella terrorceller som det är dags att stänga ner. Mycket, mycket intressant. Så det här kommer och förstärker den diskussionen som EAP har drivit här i Sverige. Och i bakgrunden till det här också, vi har det här beslutet från Finansinspektionen att dra tillbaka licensen från HQ Bank. Att de kan inte driva sin verksamhet för deras tillgångar är mindre än deras risktagande. Och plötsligt Hagströmer och Wiberg gick från respekterade affärsfolk till brottslingar nästan på en dag. Men det som är intressant är att faktiskt Finansinspektionens generaldirektör Martin Andersson gjorde ett visst uttalande som är uppseendeväckande också i Svenska Dagbladet den 7 september när han sa: det pågår en internationell diskussion om det främjar stabiliteten om man lägger kasinona eller kasinon för sig och bankerna för sig. Som Martin Andersson uttrycker det. Det är mycket starkt uttalande faktiskt med tanke på att han säger den här vad bankerna sysslar med, de har en avdelning som är ett ren kasino. Och att bankerna måste inte syssla med sånt. Och då betyder det att man måste separera dem. Så en mycket, mycket stark uttalande som pekar på samma riktning som EAP har gjort i många månader nu med vår diskussion om Glass-Steagall. Han nämner inte det magiska ordet Glass-Steagall, men det kanske kommer snart. Speciellt att han är nu under tryck. Det etablerade finansmedia nu attackerar Martin Andersson för att ha hjälpt Carnegie ta över HQ Bankens tillgångar ganska billigt. Så vi vet inte vad den här diskussionen kommer att leda till. Men poängen är att det här, vad man säger, man har släppt katten ur säcken. Det kan inte gå tillbaka igen. Och EAPs kampanj för att få den här debatten om lösningen för finanskrisen nu är på dagsordningen. Det spelar ingen roll vem vinner valet nästa söndag. Den regering som kommer in måste ta itu med den här frågan som bara EAP har lagt på bordet. Och det är bara vi som vet hur man gör det här lösningen. För de har aldrig studerat det i deras ekonomiskolor eller handelsskolor, högskolor. Så vi vet det. Och för de som inte tror att en röst på EAP kommer att betyda så mycket är att faktiskt inte bara att vi har möjlighet att vinna i det här valet, men också att vi har en enorm möjlighet att även om vi får några tusen röster, det kommer att skicka en stor känga till politikerna, en väckarklocka. För att folk i Sverige kommer inte tolerera den här typ av politik i framtiden. Och att det finns folk som vill ha EAPs idéer på bordet. Och man ska inte underskatta för att vi är en liten parti. Vi bara tar ett exempel från vår internationella kampanj i USA. I Boston, Massachusetts. Vi hade en tjej i 20-årsåldern. Hon uppmanade förra året det här Barney Frank, som är en av de äldsta kongressmän, och han är en av de mäktigaste för han leder bank- och finansutskottet. Han är en demokrat. Och hon uppmanade honom på ett möte och frågade honom, offentligt möte som filmades och spreds i hela USA, varför stödjer han en nazi-sjukvårdspolitik som Obama har lagt fram? Och han svarade framför kamerorna att han inte är redo att diskutera den här frågan med ett middagsbord. Och det blev ett stort skämt i hela USA att Barney Frank kallar LaRouche aktivisten för middagsbord och det är ingenting att diskutera. Men hon gick och organiserade en stor kampanj och vill ta Barney Franks plats i kongressvalet nu som kommer. Och hon nu, efter flera månader av intensiv kampanjarbete, har tvingat Barney Frank, samma Barney Frank som kallade henne middagsbord, att
stå i direkt sändning en hel timme på TV i USA. Han som är en av de mäktigaste männen i kongressen och hon en liten tjej, 20 års åldern, med lite politisk erfarenhet. Och faktiskt hon ställde honom mot väggen. Och han var helt defensiv i sitt uttalande och vågade inte säga någonting som är lagt mot henne. Men hon avslöjade honom för att vara en man som arbetar för bankerna och samtidigt hon visade hela amerikanska folket att faktiskt deras president är en tickande tidbomb. Han kan kollapsa när som helst under det här stora psykologiska trycket och den här krisen. Så tro inte att det är så folk i makten eller media eller så, de kontrollerar allting. Om vi får en massrevolt igång, då kan politiker börja ändra på sig. Och det är det som är poängen nu i sista veckan i valet. Vi kommer att köra hårt överallt här i Stockholm, i Sverige. Vi har fått många folk som vill beställa valsedlar och annat. Men gå och organisera för EAP, få röster för EAP. Och ni kommer att se att det blir en stor förändring direkt efter det här valet. Vi behöver den auktoritet från svenska folket för att driva vidare den här politiken. Och vi kommer att både diskutera det med den nya riksdagen, politikerna där, men också både ha dialog med sätta tryck på dem för att ha den riktiga lösningen. Vi inte hamnar i den här åtstramningsdiktaturen en gång till. Så det var rapporten för den här veckan. Vi kommer tillbaka kanske kommande dagarna med mer.